Where are you from? Where are you from? Oh, fy fan. Where are you from? Han svarar inte. Hur skjuter han i huvud? Han svarar fortfarande. I am not like you, shit. You're cheater. I am no cheater. I shit on your mom. Ah, jag visste inte när jag räknades. Inte jag heller. I shit on your mom. There are no mistakes, you idiot too. You're idiot, nice. Do you still like me, Omar? Kick the pedde. Titta vad jag skrev nu. He's from Russian. He's from Russian. Sämsta grammarn. Och sen så skriver jag förbannade från Ryssland. Your mom from Russ, skrev han. Nu kommer han skriva att jag fuskar på er och hoppar och sköter han i huvud. Ja, en av dem fuskar också. XD, jag vill ha Pornhub. Please come on, clutch for Russia. I'm a clutch for mother Russia. Jag sa granat. Clutch for mother Russia. Jag önskar jag kunde med mig team där, men jag önskar jag kunde med. Kan du inte? Nej, det där granaten gjorde alltid. Oh! What? Filmar eller? Ja! Bra. Lägg ut det där på YouTube. Jag ska, för vi har inte sagt någonting sådär då. Nej, vi snackar ju om Ryssland och så jag kan lägga upp det rått i alla fall. Ja, jag kan lägga upp det rått i alla fall, då behöver vi inte klippa. Du kan i alla fall lägga ut det där jag sköt honom och sen tittade på hans kropp och sa så, where are you from? Jag tänker lägga upp allting, det är lugnt. Okay. Jag har inte sagt något. Nej, det tänker jag fortfarande lägga upp, jag orkar inte redigera än. Första videon jag gör ska vara helt rå. Good game. Omar, what are you doing? Clutch for mother Russia. Omar, you're from Russia, right? Ska jag skjuta dig med? Droppa mig av pen, droppa mig av pen då. Omar! Droppa mig av pen. Kan Omar sagt? Omar! Stay! Dog. Vad är det roligt för? Omar. Alla ryssar kallar en dog. Omar. Bad Omar. Bad Omar, why you do this? Thanks for MVP. Thank you for MVP. I will win. Jag får inte ge mig team damage. Vem har jag dödat? Just det, jag dödade jul. Jag hade glömt det. Tänk så blev jag bannad där i 7 dagar. Okej, han buskar fortfarande. Clutch for mother Russia, Omar. Nej, min skärmklippare råkar komma. Piken in. Clutch for mother Russia. Ja, men det där räknas inte. Why hello, skrev man. Omar, can you please clutch for mother Russia, man? Jag blev inte kickad av man skjuter hostage, nej. Jag förlorade 2600 för att jag gjorde sköt hostage. Jag förlorar alla mina pengar. Ja, kul att ta till två fuskar. Snyggt. Omar, get kill for Russia, man. Home country.
Home country. Oh, you get killed for Mother Russia. Homo country. Oh, I love your home country, Russia, man. Hide, Omar. Omar, hide, Omar. Omar, Richard. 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 Omar. Omar, come here, dog. Sit. Sit, Omar, sit. Sit. Omar, lay down. Sit, Omar. Bad dog. Bad dog. Jag tror du såg runka, tror du såg i chatten. Jag tror du såg runkar. Han skrev runkeri. Omar, hajsta. Runkar. Hajsta vitt. Omar, hajsta vittu, hajsta vittu. Jaha, han skrev hajsta vittu. Jag visste inte ens det. Såklart, det där lät väldigt fint. Det är typ jävla fefefe. Nej, Omar måste göra på i så fall.